Ja, det är bra. Varsågoda. Här kommer en låt ni säkerligen känner igen. Ladda grabbar, vi är bärsen. Vila in en brilla. Vila in en prilla och förstå att ni är kungar ikväll. Kamma bena, vi är sena. Vad fan är min aftershave? Och var är min brudkräm? Vi är pojkarna som busar med flickorna små musar. Trumpeten känns så len mellan era ben. Om du går ner min byxa ska du få se en yxa. En yxa som gör allt för att få lite varmt. Unga tjejer, här händer grejer som Cicciolina skulle bli generad av att se. Böj dig framåt, böj dig bakåt. Nej, vad är det här för gymnastik? Vi kör missionären. Vi är pojkarna som busar med flickorna små musar. Trumpeten känns så len mellan era ben. Om du går ner min byxa ska du få se en yxa. En yxa som gör allt för att få lite varmt. Okej. Och nu börjar det hända någonting inom mig. Jag känner igen det, en helt fantastisk grej. För vi är pojkarna som